du sett vad de har vuxit på en vecka? De har nästan blivit dubbelt så höga. Kronprinsessan Victoria är dessutom Sveriges absolut mest populära offentliga person, visar undersökningar. Mamma, den här kan jag få. Den kan jag få. Vill du ha den? Och han ska ha en liten, ja, det är klart. Inte i näsan på honom bara. Så, den kan du ta. Och trots att mycket av det som rör hennes offentlighet verkar noga uttänkt, är det mesta en slump, säger hon själv. Ska du bjuda dina gäster då? Nu sticker han. Det finns lite vatten här till den som är törstig. Nu fyller hon 40 och Sveriges Television får träffa henne vid 3 tillfällen.